Nordic Hardwares rapportering av CES 2015 presenteras av NetOnNet och LG. Högre prestanda, bättre energieffektivitet och FreeSync även i mobila plattformar. Det här är någonting som AMD kommer satsa hårt på med deras nya mobila plattform Carrizo. Vi har fått en första tjuvkik här faktiskt på en prototyp av AMDs nya mobila eller bärbara kretsar. Och det ser lovande ut på pappret i varje fall. Vi har haft ett litet möte här bakom låsta dörrar. Vi fick varken filma eller fotografera de här testsystemen. Och man berättade för oss att den dator och laptop man hade med Carrizo-processor här, ja, den dök upp bara för någon vecka sedan från tillverkningen i Asien. Och det som är huvudnumren då med den här nya arkitekturen, det är som sagt då, kraftfullare prestanda för CPU-prestanda med nya Excavator-kärnor. Man har en grafikkrets som kommer stödja DirectX 12 och då givetvis kunna prestera bättre i Windows 10 som kommer också under året. Och det som är kanske nästan mest intressant i våra ögon, det är att man även fokuserar väldigt mycket på energieffektivitet i det sättet att man ska utnyttja prestandan i kretsen även temperaturmässigt. Man pratade om arbete med att få in temperatursensorer i datorer och mindre mobila enheter som mäter yttemperaturen för att hitta en optimal nivå för att du ska kunna använda produkten och samtidigt ändå nå en maximal prestanda och på så sätt då verkligen maximera prestandan du får ut ur en viss temperaturförbrukning eller energiförbrukning. Vad som också var väldigt intressant att höra är att man pushar hårdare för FreeSync även i laptops. Kan tänka er att ha just en bärbar dator där du har då en panel som stödjer FreeSync och kan få in då det här stödet för dynamiska uppdateringsfrekvenser, vilket gör ju att du i en laptop som ofta har lite sämre prestanda fortfarande kan få en trevlig och följsam upplevelse i spel, men även vid uppspelning av film och liknande som kommer att stödjas i Windows 10s mediaspelare exempelvis. Och det här är ju någonting som AMD faktiskt är redo för redan idag. Deras integrerade mobila kretsar i Kaveri stödjer också FreeSync i laptopformat. Det som fattas är nu då laptops med skärmar som stödjer FreeSync. Och det här är någonting som ligger lite utanför AMDs händer, men man berättar att man kommer att pusha hårdare på det här nu när man följer utvecklingen med Carrizo. Och förhoppningsvis kan vi redan då inom ett halvår när de här nya kretsarna lanseras se datorer med FreeSync-kompatibilitet. Och det hade ju varit en riktigt häftig utveckling. De här kretsarna kommer att hamna i bärbara datorer med en effektförbrukning på mellan 10 watt upp till 35 watt. Så att vi pratar inte direkt surfplattor eller telefoner, men trots allt bärbara datorer med variabel uppdateringsfrekvens och FreeSync är någonting vi verkligen ser fram emot. Alltså, G-Sync och 4K-upplösning är inte dåligt.